Vi har produktion här i Sverige, framförallt i Hagfors. Men vi exporterar 95% av våra produkter på den internationella marknaden. En av de utmaningar som vi har för att få bättre lönsamhet är att vi håller nere antalet sprickor på det material vi tillverkar i produktionen. Man bekräftade att det vi jobbar med är rätt och att vi är på rätt spår. Men jag kände väldigt tydligt att vi hade velat ha ännu mera. Och då hamnar vi på att vi behöver fler signaler. Vi behöver logga mer, spara mer. Och det är ju så att mycket vill ha mera. När man väl har börjat rota i någonting så blir man nyfiken och vill veta ännu mer. Vi startade ett projekt tillsammans med CGI för något år sedan för att titta på vad kan vi göra för att försöka simulera vart det uppstår sprickor och när det uppstår sprickor. Ja, det här projektet med sprickbildning på Uddeholm handlar ju om att identifiera när sprickbildning uppstår. Den stora fördelen med dagens machine learning är ju att man kan förutspå saker och man kan få sannolika utfall på sin verksamhet oavsett vilken typ av verksamhet det är man jobbar med. När man vrider och vänder på data som man gör med machine learning, alltså man får ju mycket mer muskler än vad vi haft innan. Innan kanske man har jobbat mer med, visst vi har följt upp mycket Excel-filer och vi har loggat data och jobbat med det, men du får ju helt andra muskler när du får hjälp med de här modellerna och algoritmerna och liksom en helt annan kraft i det. Så vi ser det som hur vi vill jobba framåt. De stora fördelarna är att vi nu vet om vart eller när det kan uppstå sprickor. Och vi kommer på grund av det att försöka anpassa vår produktion för att minimera det här. Ja, för oss på CGI är det ju viktigt att vi hjälper våra kunder att skapa verksamhetsnytta. Och för Uddeholm har det här varit ett väldigt stort steg i deras digitalisering. Samarbetet mellan Uddeholm och CGI, det har varit så tidseffektivt. Det gick så snabbt till att få fram ett resultat. Och det tycker jag har varit imponerande. Jag tror det kommer fortsätta i den anda som den har gjort nu. Jag ser en stor potential för flera olika projekt som vi kommer att driva tillsammans.